Mattias Kjernqvist. Det gick inte riktigt mot Djurgården idag heller, hemma här i Ängelholm. Nej, det gjorde det inte, men det är nya tag. Vad säger du om matchen? Ja, de kom ut hetare än vad vi gjorde i första perioden och varför det vet jag inte, men tycker vi spelade upp oss här andra och tredje, men de får målen, så det var det svårare ibland. Det kändes som ni kämpade på bra, men att de fick målen. Ja, precis. De fick målen idag och som sagt, serien avgörs i sista matchen, så det är bara att hoppa upp på hästen igen här och köra på tisdag. Vad var det som fällde avgörandet idag? Kom ni inte riktigt upp i standard eller? Nej, det är ju så. De gjorde målen som du sa. Vi fick inte in puckarna. Så det är de små marginalerna som avgör sådana här täta serier och allting. Så, men det är som sagt, det är mycket kvar av den här serien och det är bara upp igen. Här sex minuter innan slut i tredje perioden så blev du lite arg på domaren. Ja, men det måste man bli ibland. Vad var det som hände? Nej, det är väl det är heta känslor där ute, så det är sånt som händer. Är det var synpunkter på någon som inte blev utvisad eller? Nej, det är väl så överallt, det är både från dem och från vår sida, så det är små saker. Vad säger du om fortsättningen? Nej, men det är spännande. Det kommer ju avgöras i sista omgången här och det är bara upp på hästen som jag sa och köra på en bra träning på tisdag sen ner till Malmö måndag och sen ner till Malmö på tisdag. Så ni har långt ifrån gett upp? Ja, men gett upp var fasen, det är ju mycket kvar. Lycka till. Tack så mycket.